Hamza, vi spelar Mix and Drink idag. Det är ett spel där du ska blanda drinkar till dina kunder. Men du får se till att blanda dem rätt för att det kan snabbt gå ut för, hörni. Vi spelar första leveln här och nu. Vi ska se, vi är fortfarande noobs. Jag antar att vi ska ta och hälla i här. Hur mycket ska vi ha? 50 centiliter. Ja, det vart lite mer. Du får lite mer, hörru. Men varsågod. Lite grape juice. Varsågod, här har du din första drink. Vi fick, tre stjärnor. Tack och bock. Decoration och skill fick vi. Vi gjorde ingenting. Ja. Första banan, en tumme upp. All right, one time offer. Det är alltid massa schyssta erbjudanden. Nej tack, det är bra. Thanos hand. Nej, jag orkar inte titta på massa reklam. Okej, han vill ha någon form av kaktusdrink. Swipe to fill. Så nu måste vi alltså hålla tungan rätt i mun och... Nej! Den var lite segare än vad jag hade trott. Okej. Bort där. Jag missar. Nej. Hur mycket har jag? Det här var svårt, hörni. Det här var riktigt, riktigt svårt. Jag spillde lite, men det går bra. Vi har gånger, kan vi nå gånger 60, gånger 70 till och med. Mannen i grönt, kaktusen är nöjd. Level complete. Nej tack, det är bra. Vi tar 132 dollars. Tack så mycket. Nu kommer Dracula här och vill... gånger 2. Vi spelar bonuslevel redan nu. Okej, tap to hold. Vad ska jag ha i? Jag fattar inte. Jag ska bara lägga i det här då, eller? Nej, det är vitlök. Vad dum jag är. De gillar ju inte vitlök. Det är ju blod de vill ha. Såklart, hörni. Kommer vi klara den där eller inte? Jag vet inte. Level complete. Fast vi gjorde fel i början. Vi är trots allt noobs än så länge. Men vi kommer bli pro. Vi kommer bli hacker. All right, nu har vi en lilehårig tjej som vill ha någon schysst liten härlig drink. Så hon vill ha is. Hold to rotate. Select the right bottle. Okej, vi tar den först. 20 centiliter. Där. 16. Okej. 20 centiliter. 17. Nej. Kan jag? Ja, just det, vi måste mixa det också, ja. Skaka. Okej. Jag vet inte hur bra det där blev egentligen, men vi fick 3 stjärnor och en tumme upp. Perfekt. En guldbägare. Det är alltid de lockar med de här fina varorna. Men vi får ju spela vidare. Vi har inte tid för det. Det här verkar som att någon vill ha en hedlig gammal öl. Så vi ska se här. Vad ska vi göra? Select your style. Bottle. Excellent. Och så, vänta. Vad ska vi kasta den här nu? Det där var lite risky. Okej, nu ska vi se. Excellent. Perfekt. Perfekt! Det hade varit kul att se vad som hade hänt om jag hade kastat den snett eller fyllt den över. Men jag ville göra det här bra nu. Så att vi fick en excellent... Nu är vi pro, hörni. Vi är redan pro på det här spelet. All right. Champagne med en fin bägare. Vi behöver inte ha den för vi är på nivå 4 nu alltså. Giftbox. Vi får en gift men vi måste kolla på reklam för att hämta den. vi är på nivå 5. Nice. Okej. Så, vi kör nivå 5. Vad vill vi ha? Vad ska vi göra? Vi ska skaka den. Jag vet vad det här är. Up the bottle. Blavsk. Alltså, va? Vi ska hälla upp. Fill the glasses. Ska vi fylla dem så mycket vi kan? Okej, hur mycket har jag då? Vi missar lite. Wow. Det här spelet. Det var mycket annorlunda mot de tidigare spelare. Jag gillar det. Okej, så vad är det här då? Vi kan upgrada. Vad har vi här först då? Ja. Så folk kan sitta och titta. Trevligt. Vi fixar i våran bar. Vi har nu alltså VIP customer. Så vi får faktiskt kolla på reklamen där. Så, nu har vi sett klart på den här. Äntligen. Tap to start. Vad är det jag ska göra för något då? Okej. Där. Svep.
Och svep. Nej, jag missade. Åh, oh, nej. Trubbel, Emil. Vad gör du? Vad gör du? Du missade. Okej, nu måste jag ha fokus här. Där. Ja, den är bra. Den är helt okej faktiskt. Och där. Ja, jag är fortfarande på mitten. Mitten. Det är inte illa pinkat än så länge. Tror att vi leder. För vi har 6-7-3. Och där. Yes, den där var bra. Riktigt bra. Kan vi nå? Nej, vi det var slut där. Ja. Vi klarade 8 stycken. Vilket är personligt rekord faktiskt. Vad har du gjort i det här spelet? Vilken nivå har du nått? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan har gjort det. Nej tack, det är bra. Vi vill se lite mer reklam. Men jag kan inte säga nej! Level 6. Det var bara en VIP-level då, eller? Okej. Okej. Okej, nu ska vi blanda en hedlig gammal drink igen. Is. Vi ska ha lite 25 centiliter med sån här skön. Okej, 25 centiliter med lite sån här skön. Nej, ja, det får duga. Vi häller i. Nu är det dags, hörni, för reklam. Dags för att skaka våran drink. Tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Plask. Oh. The right decoration. Okej, hon vill ha en sån. En liten schysst godisklubba. Varsågod. 3 stjärnor och en tumme upp. Vi ska nu ta sista leveln, hörni. Häng med ända till slutet för att se vad det här sista kan vara. Här har vi en blåhårig tjej som vill ha... Oh, det här verkar vara något nytt, hörni. Kolla på det här. Swipe up and right. Okej. Okay. Ah, jag förstår. Vi måste alltså göra så att det blir alla fyllda här. Level 7 avklarad. Inga konstigheter. Vi fick 42 glas fyllda. Undrar om det var max. Det borde vara max, tycker jag. Och vi fick en giftbox. Schyssta naglar fick vi. Hörrni, där har ni. Tusen tack för att ni tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Tryck en tumme upp så jag vet att ni gillar videosna. Klicka i ringklockan för att få notiser varje gång jag går live med en ny video. Och glöm inte bort, hörrni, att ni är bäst. Vi syns nästa gång. En video nära dig.